Hallå på er allesammans och välkomna till TIS Fredags special. Ja, ni ser lite, ja, en flyttkartong bland annat bakom mig. Ja, det har ju kommit till det nu att det är dags att städa ur rummet på skolan, på internatet. Det är faktiskt bara en vecka kvar och det känns himla tråkigt när man har alla fina kompisar där på skolan. Ja, så vad har vi kvar? Vi har en avslutningsvecka där lärarna kommer ha en dag för oss. Och där FLU ettorna, alltså årskursen 1, fritidsledare, håller några aktiviteter för oss också som en utspark. Vi har aktivitetsdagen där vi i elevrådet arrangerar. Och vi har, vi ska se, sommarshowen där jag ska vara med. Så det är en hel del kvar. Vi har också den internationella middagen på måndag. Och det betyder att alla i klassen ska ta med sig något som är från deras hemland eller så. Jag vet inte vad jag ska ta med mig. Någon kommer antagligen ha köttbullar, så det tänker jag inte ta. Det kommer att bli för många i alla fall. Och vad har hänt nu då? Vi har varit på segelveckan. En intressant vecka faktiskt. Jag har ju aldrig seglat optimistjol i hela mitt liv. Jag tyckte faktiskt det var riktigt roligt. Det var inte alla i klassen som har tyckt det. Alla har inte testat det. Så att vad de gjorde på segelveckan, det vet jag inte. Några har testat jigg. Och jag också då, är lite större typ av segelbåt. Men jag tycker faktiskt optimistjollarna är roligare. Konstigt nog. Vädret var inte så bra heller med vinden då. Så att på onsdagen kunde vi inte köra. Och på torsdagen hade vi en klass som skulle komma till oss och segla. Det gick inte det heller för det blåste alldeles för mycket. Men måndag och tisdag var det väldigt fint segelväder faktiskt. Och då passade vi på. Då passade vi på. Det är inte klokt vad man hittar lekar egentligen, aktiviteter. Röda vita rosen körde jag. Ja, och så har vi den där danska kurragömman. Alltså tvärtom, så att alla räknar förutom en går och gömmer sig. Sen ska alla försöka hitta den. Ja, efterhand när man hittar personen så ska man krypa in och gömma sig tillsammans med den. Så den som är sist förlorar alltså. Därför heter det dansk kurragömma. Ja, nej, men nu i alla fall. Och nästa söndag här i Växjö så ska jag spela faktiskt konsert i någon timme på ett café vid Växjösjön. Det var intressant. Det blir första gången i alla fall, förutom scenerna där man har gjort på sommarshower och julshower i skolan då alltså. Men det är inte alls samma sak. Det blir jag som har hand om en 40-50 minuter. Så att vi får se hur det blir. Men helgen så blir det ta det lugnt och förbereda för måndagen. Åka tillbaka och sen är det sista veckan. Ja. Idag har vi haft UNF nu på kvällen, discobowling. Roligt, länge sedan jag var där så det var glada miner. Men bara ni får det så bra och jag får det så bra så är jag riktigt nöjd och har en bra helg. Jag ska också nämna nu för att jag vet att min finaste tjej här är och ser på Måns nu. Jag tror det skulle vara nu i helgen. Så pink party eller någonting sånt där. I Helsingborg. Så att jag får hoppas att det är roligt. Ja, hej då på er!